Nu har jag tillverkat lite verktyg här utan att filma. De här två hade jag sedan innan. Nu har jag gjort alla de här andra. Jag hade ingen nog stort svarvämne för de allra största. Så det är, man ser till och med var svetsfogen går här. Det blir lite hårt där. Jag tror att den där biten där, den härdade när jag svetsade. Det är ett ämnesrör som jag har svetsat ihop med en rundstång högst upp. Så att jag får den att bli nog liten här och nog stor där nere. Rundstången bara räckte inte i alla fall, för den var 110 och jag behöver större än det. Så jag har fått svetsa ihop i alla fall. Så den och den, de här två, de har jag byggt. Och vad jag ska använda de här till, det ska jag visa. De här konerna som finns här. Ta den här som ett exempel. Den är ju långt ifrån rund. Och jag har försökt i plåtvalsen. Jag vet inte, jag kanske inte kan ställa rätt vinkel. Om jag kör den här i botten och den sidan högst upp, så kanske inte bakre rullen ställer sig i nog brant vinkel för en sån här ändå. Eller så är det bara handhavande fel, och det är ganska troligt att det är det. För att de här, alla koner egentligen, de kan inte jag få att bli runda på båda sidorna i valsen. Tar jag däremot en bit från bellyn, den här till exempel har jag valsat efter svetsning och den blev rund. Jag kan visa, för den här är ju långt ifrån rund. Det här är bit nummer 8, det är en bit av bellyn. Och den har ju samma diameter som den andra biten jag just har valsat, så det borde vara ganska bra inställning. Jag tror att det är den här som är liten. Galet justerad. Den här nu när den vill vandra från ena sidan till andra. Inte säker. Tar vi ut den nu så ska vi se om den har blivit något rund. Inte helt. Provar vi igen. Det finns säkert någon som tittar på det här som ser att jag inte gör rätt. Då kan ni ju tala om det. Men nu är den ganska rund den här. Kanske inte 100%, men bra mycket bättre än vad den var när vi började. Nu får jag inte de här två att passa mycket bättre i plåtvalsen. I valsen gör ju de bara runda, eller försöker i alla fall göra dem runda. De blir inte exakt helt runda, men det är väldigt nära i alla fall att de ska passa bra mot varann. Så det jag ska göra med de här, när de är i det här tillståndet, så ska jag slipa dem plan. Så att den kanten här och den kanten där som möter varandra är helt plana. För det är de inte just nu, och då är det omöjligt att få bort alla glipor. Så det ska jag göra. Och sen punktar man ihop den på x antal ställen runt om. Sen tar jag en sån här som jag har gjort. Jag har gjort 2 stycken med olika storlek på de här kulorna. Så då sticker man in den så att den hamnar här i skarven, kulan. Och så knackar man från utsidan, så den här är bara spänna i skruvstädet. Och så knackar man. Så kommer man i princip att man kommer ju göra den mjuk. Det blir ju inte en så skarp kant då här. Man gör den så mjuk och man mosar in båda skarvarna, båda kanterna mot varann. Så är det bara att gå och bränna igen den med svetsen sen. Det är i alla fall planen. Men först ska jag få alla bitar att bli någorlunda runda innan jag börjar slipa dem. Jag har varit runt och kollat och jag hittar ingenstans att köpa en sån här plåtslagarhammare eller vad det nu kallas.
Men vad jag vet så är det bara att själva hammarhuvudet ska vara plant. Så jag har bara gjort ett sånt hammarhuvud och skruva in i den här gamla gummihammaren. Så borde jag inte sträcka plåten. Kör man med en vanlig sån här hammare så är den ju inte helt plan den här. Så varje gång man slår så sträcker man ut metallen. Och det vill jag inte göra. Här ser man ju, om jag sätter på den här biten, då är det i princip inte en enda glipa någonstans runt om. Men sätter jag på den här, då har vi ganska stor glipa här. Så här ser man ju ganska snabbt också vars felet sitter när de här inte vill linjera ordentligt och man ska svetsa ihop dem. Det här blir ju lite problematiskt nu. För nu försvinner ju hela konen in i. Den här ser ju ut så. Ska se här. Om vi bara sätter den här till exempel. Om jag nu sätter den hit ovanpå. Den här ser alltid så tung ut. Men den är inte. Jag tror nästan att det känns nästan som att den här är tyngre. Men det är inte så pass mycket. Nej, den här är tyngre. Den är definitivt inte så tung som den ser ut när den är ihålig. Det där gjorde bra. Nu är jag nöjd med den där. Perfekt.
Ska vi se den andra där. De här var faktiskt jättehändiga. För det här brukar vara ett stort problem för mig. Att hålla dem på plats. Men de hålls i princip helt, alltså det är nästan så det inte behövs. På den här sidan behöver jag knappt inte klämma ihop. Sen när svetsen drar så kommer den vilja dra upp den här biten. Och då är det ju väldigt bra om man trycker ner den när man ska svetsa där. Men jag tror nästan inte det behövs att hållas i alls på den här sidan. Nu är det en glipa här för att man har lagt en punkt där och när svetsen kallnar då drar den åt. Men så. Fan, det här kommer bli legendariskt. Titta vilken fin bit. Och här kommer man kunna se in live action i avgasröret. Hur många har det? Jag måste kolla i min mall, men jag är inte säker, men jag tror att jag har 4 graders vinkel där och där. Vilket gör... Ja, den står inte helt rak. Vilket gör att jag måste vrida den rätt nu. Men det är svårt när det är så liten vinkel att se hur den ska stå. Nu gick den precis live den här videon. Har jag sett. Jag glömmer ju bort att de gör det. Så nästa video är ju hur snabbt den går. Så om en vecka då kommer den ut. Och veckan efter det vill jag ju egentligen få ut den här. Så... jag måste ju rappa på lite för jag har bara ledigt några dagar till. Just det. Jag skulle ju kolla i min pipmall. Så här nära har vi aldrig varit till en färdig pipa. Men jag måste säga att det ser lite jävla märkligt ut där. Om jag designar om det här, då hade jag ju satt i en mindre vinkel där och satt i en vinkel här och så delat upp den där i 2. För nu ser det väldigt mysko ut där, men det blir säkert bra när jag knackar ihop det. Så, det här är ju då avgasdosen som jag tänker använda. Det är den som jag tillverkade till min egna pipa förra året. Och då har jag svarvat mötande del. Inte så värst spännande, det är bara som en rörbit. Den här headern, den måste ju hamna exakt i mitten. Och den ska ligga dikt an mot spacen. Det är så det är räknat. Det är så jag har svarvat här i, så de ska möta varann. För att headern börjar ju egentligen i den här stosen. Så sättet jag har gjort det här nu är att jag har gjort så den här passar att man sticker in headern i den, men sen blir det tight. Och jag har gjort det så att jag kan sätta på den här. Sen sticker jag in headern. Och när den sitter vars jag vill, har jag tryckt ihop den. Då håller den sig där.
Jag har gjort en markering här nu. Utan att egentligen testa den på. Och det är bara för att jag har lagt den så här och så kollar jag att det hamnar i en rak linje så. För vrider jag den här, då kommer den peka vänster eller höger. Sett härifrån då. Så jag har ställt den rakt. Och varför jag har markerat det bara egentligen 2 anledningar. Nummer 1 för att jag ska kunna se markeringen nu. Så jag ser att det faktiskt sitter rakt. För att se om det kan sitta rakt, om det blir bra. Och nummer 2 för att då vet jag ju, om nu markeringen håller sig där, så vet jag ju vart den ska svetsas fast sen. Det får ju duga. Jag kan dra in den så där och sätta den här ut så här också om jag vill. Men då kommer stingen hamna längre ner. Nu halkar det isär lite där. Men nej, jag tror det här blir bra faktiskt. Into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you, for you, for you.
Det passar bra, så att det är bara den här svetsen runt här kvar nu. Och så sista biten och stinger, några fästen. Men det värsta är över i alla fall. Så där, det är en pipa byggd. Det som många brukar säga, som jag har sett på pipbyggen, är att stingerlängd och diameter är superviktigt. Vad jag har fått lära mig från Patrik, om jag har förstått det här helt rätt, så kan du ha vilken stingerdiameter som helst och vilken längd som helst så länge den inte stryper för mycket. Och sen kan du sätta in insatser som tar ner diametern, alltså bara typ en liten bricka, så får du rätt mottryck. För att stinger, diameter och längd, varför du ska ha en specifik sån, det är för att få rätt mottryck i pipan. Och man vill inte ha det för tight i alla fall. Är det för stort, och säg att vi tar bort hela den här sista lilla biten här och kör så stort hela vägen till ljuddämparen, får vi ingen mottryck i pipan. Jag tror inte att motorn skulle inte haverera av det. Men det går ju miste om en väldig massa effekt. Om jag har förstått det här rätt. Om jag kollar på den här mallen till pipan så ska vi ha en gigantisk stinger. Och han skrev det till mig att stingerlängden eller inte stingerlängden, men stingerdiametern är så himla stor för att man ska kunna ha en så lång stinger som man vill. Så jag vet inte om det räknas som stinger längre, eller om man, alltså det är ju bara ett rör som går till ljuddämparen. Den fungerar ju inte så som en stinger är menad att göra. Så den här diametern här, den är det som det står att man ska ha på slutkonan. Det blir bra. Åh herregud. Jag gissade bara att den där kanske är typ rätt. Men det ser ju ut som att det här är perfekt. Jag hoppades på att den antingen skulle vara bra eller att den skulle göra en lite för liten radie, så kunde jag svarva ner röret. Ja. Nu har jag förbrukat min tur för idag, tror jag.
Jag satt in en M8 karosseribricka hit i för den hade just rätt tjocklek. Jag har fått nästan tvinga in den. Så att den satt jättebra dit i. Och så en skruv igenom som håller ihop det här medan jag svarvar. Den sticker ut lite på insidan men... Jag tror inte det är något problem för den här svarven. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 won't you let the light shine through? Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you, for you, for you, for you, for you.
Det är ju hur bra som helst. Måste ju få den här biten på baksidan att passa. Så här ser det ut med den monterad. Och jag håller med om att jag gissar på att ni tycker den sitter lågt. Det tycker jag i alla fall. Jag var först att tycka det, för jag ser det här för er. Inte för att jag är bättre. Så här sitter den. Så här blev det. Det är tur att den bara är egentligen som en testpipa, för den sitter för jävligt, tycker den är jättelåg. Hade jag använt den här pappersmallen som jag gjorde och faktiskt kollat lite noggrannare, så hade jag sett att det här skulle hända, och då hade jag gjort lite andra böjar här så att den hade gått mycket närmare här uppe. Men jag ska inte köra enduro med den, utan jag ska köra på landsväg, så det är nog lugnt. Jag har provat att sitta på och hoppa på den, och den tar inte i golvet. Så jag kanske inte kan ta ett farthinder med den, men det finns inga sådana som jag ska köra över ändå. Hade det här varit en pipa som jag faktiskt skulle ha på den, som skulle sitta där för typ all framtid, då hade jag nog gjort om den faktiskt. Nu ska vi starta den här och se om allt verkar lira.